Gary Turner äntrar ringen i Globen. Han kommer att möta den jättelike Björn Bregi. Det är England versus Schweiz. Och Clint Eastwood är uppenbarligen K1-favorit för det här. Vi har det tidigare, den gode, den fule. Och nu kommer för en handfull dollar. Och det passar ju rätt bra in med tanke på prispengarna som... Ja, de får en hel del. Ja, det är inte frakta. De har lastat på ganska många kronor i bagaget. Precis, 10 000 euros. 100 000 svenska kronor ungefär. Knappt 100 000 kronor för vinnaren ikväll. Dessutom går vinnaren vidare mot nästa kval som i sin tur leder vidare till den stora finalen i Tokyo där Remy Bojatski redan är kvalificerad. Absolut. Ja, det ska bli mycket intressant att se finalen här i K1 Scandinavia och se om Gary Turner kan få ner Björn Bregi. Det skiljer 17 kilo mellan dessa två. Och mycket hård väg är det dags för två herrar att göra upp en stor check pengar. Dags för final i K1 Scandinavia! I den blå ringhörnan från England 103 kilo 1,85 lång. 33 vinst, fighter, 22 vinster, 11 gånger Brazilian Jiu-Jitsu champion. 2 times K1 England vinnare. Mina damer och herrar, Gary the Smiler Turner! Presentation av Björn Bregi. I den röda ringhörnan har vi Alpen från Schweiz. Mont Blanc, 30 år gammal, 120 kilo. 202 lång, 22 fighter, 18 vinster. Mina damer och herrar, Björn The Rock Bregi! Man ser tydligt skadan under hans vänstra öga. Och vi får se om det kan vålla bekymmer för honom. Det sitter ju under ögat så det är inte så farligt, men det kan ju svullna upp mer. Då kan det bli svårt för honom att se. Björn Bregi ska han nog heta egentligen. Bregi som har haft en lättare väg fram till finalen jämfört med Gary Turner som har fått slita hårt för att ta sig dit. Via segrar mot Toppi Helin och Isam Feili. Ja, vi vet att Turner är väldigt snabb, har en hand speed som är oerhörd. Ja, det sätter Bregi en rumspark. Men att kraften från Bregi har fällt motståndarna gått. Han har inte gått tiden ut i någon av kvartsfinalen eller semifinalen. Nej, och det vet ju Gary Turner om. Tittar det ser ut. Oj, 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 men han är aktiv. Han går till attack för första gången i matchen. Det är Bregi. Och får en bra träff på benet på Bregi. För första gången i kväll så är Bregi attackerad. Och dessutom skadad. Han ser lite stel ut i benet faktiskt. Nu gäller det för Gary Turner att ligga på och träffa benet. Ja, han drar benet bakom sig, han haltar. Ja, det ser så ut faktiskt. Där laddar vi från höften Gary Turner. Riktiga rallarsvingar. Ett knä som träffar. Där ser vi att Gary Turner, han kände av det knät. Oj, och blev lite försiktig. Tog på hakan på engelsmannen. Det kände han av. Han ser påverkad ut av det där faktiskt. Båda två är lite försiktiga nu. Oh, där kommer en vänster stopp. Vänster från Bregi.
Vänster höger träffar Turner. Turner har problem med garderingen när schweizaren lägger sina jobbiga 120 kilo. Han väger 17 kilo mer än Turner. Men där går Turner in och gör en lite listig grej. Han går upp och attackerar den där svullnaden under ögat på Brigi. Ja, det är så han ska jobba för att klara av det här. Han försöker slå på stort, kan man säga. Ja, det kan man verkligen konstatera. Den här glaciären från Schweiz. Ja, det är en vänster som träffar. Oj, vad det här det är tunga slag när jätten får in dem. Ja, verkligen. Ja, Gary måste röra sig mycket mer. Träffa främre benet på Brady. Det där är bra attack av Turner. Ja, mycket bra, mycket bra. Då jobbar han med sin snabbhet. Då hinner inte The Rock med. Nej, det är så han måste jobba för att lyckas med den här matchen. Och attackera benet där hela tiden. Om och om och om igen. För rent styrkemässigt har han ingenting att sätta emot mot John Dredge. Ja, ganska aktiv första roll får man lov att säga. Vem vill du ge ronden? Ja, det är väldigt svårt att avgöra. Pedro är den som generellt sett över ronden har legat på och träffat mycket. Gary Turner fick ju däremot in en träff som skakade om. Det där knät, det tog. Ja, det är höga poäng för det sitter riktigt hårt. Och man ser på Gary Turner här att han var lite illa ute. Han var tvungen att använda sig av all sin rutin för att hitta repen. Absolut. Man ser det också att när Bredges slår här att det är stumma, hårda slag med mycket tyngd i. Ja. Det är svårt också för Turner att komma in och ge några rena träffar på Bredges. Ja, han har inte lyckats så bra med det hittills. Det har han inte. Två ronder kvar i denna final K1 Scandinavia. Och det kan bli för länge. Om det är lika efter tre ronder blir det skiljerond. Bra spark av Gary Turner. Sitter rakt på låret på Bredge. Han blir bara skakad på huvudet. Ja, det påverkar inte så mycket. Det krävs många sådana för att få honom i golvet. En till sitter. En bra spark av Bredge som tar i mellangärdet på Gary Cook. Det liknar han mer en väderkvarn Gary Turner. Han måste vara väldigt teknisk och precis i sin boxning för att kunna träffa Bredge. Skär han av ringen bra, schweizaren. Ja, han är duktig på det. Ja, han skär av ringen, men då vet det. Oh! En liten läckerhet, en liten läcker spark på skenbenet. Och Bredge fäller schweizaren. Då går det att få omkull den här stora klippan. Men han kommer ju snabbt upp igen. Ja. Det är en stark rond av Turner. Ja, det är det faktiskt. Han har fått mer fart i nävarna. Och han rör benen hela tiden. Försöker att undvika Bredges slag. Jag sätter den. Kom igen, höger! Och den tog bra på Gary. Han kommer snabbt upp, men han tittar på sin sekund i ringhörnan. Och säger, I'm fine, okay. Då kör vi igen. Men den tog på honom. Absolut. Han har frusit i benen lite grann. Ja, det har han. Han är inte så snabb längre. Där kommer Bredge igång med sina hoppande knän. Han är klart plågad nu, Turner. Ja, Bredge går in med knäna och Gary Turner orkar inte hålla emot. Kommer knä igen. Turner hårt pressad i andra ronden. Bredge är ute för att avgöra. Absolut, han kör med sina knä. Där kommer vi in för en räkningsstående räkning till 8. 120 kilo. Rena muskler, det kan inte Gary Turner hålla borta längre. Han är klart påverkad av tyngden. Bredge jagar inte avgörande i andra ronden. Härligt att se att han kommer tillbaks. Men det är bara kosmetika för han är snabbt upp igen. Det blir vält av Turner. Han jobbar taktiskt på Turner här nu. Han är kall. Frontspark, knä. Han håller schweizaren lite grann i Turners nacke. Kommer slag, tunga slag. Tungt slag i magen på Turner. Vänster höger mot huvudet, knä, så håller han. Jag håller han för ett ögonblick, håller han igen. Försöker få ner garderingen hos engelsmannen. Då går domaren in, perfekt, perfekt domaren. Bra jobbat av domaren där.
Det är klart, har man runt 2500 matcher så har man koll på läget. Där publiken applåderar. Det är en härlig fight vi ser. Och det är en enorm andra rond. Som började fint för Turner, men som snart utvecklade sig till en stark upplevelse för Björn Bregi. Ja, han är den starkare av de två och... Det är väl så att Turner har inte så mycket att sätta emot när Bregi stormar framåt. Han har så otroligt mycket kraft. Ett snyggt knä ser vi där från Bregi. Ett till som sitter och det där tar musten ur Turner. Det är svårt att koncentrera sig på att hålla garden uppe och jobba taktiskt bra när man blir utsatt på sådana hårda knän på kroppen. 100 kilo bomben in i mellangärden. Smaka på den. 120 kilo bomben. Ja, det är mycket. I fjol så gick ju Rickard Nordström till final och det gick ju finalen till skiljeround mot Wallis, men då orkade inte Nordström genomföra den och han gav upp den. Det var ju också en enorm viktskillnad där. Ungefär samma viktskillnad som vi befinner oss i nu. Bregi 17 kilo tyngre än Turner. Ja, det är mycket. Oj! Han gör snygg spark av Turner. En sån här liten skön spark. Och får de kull Bregi. Ja, det är en härlig kille som ändå kämpar på och jobbar hela tiden. Han vill ju vinna alltså. Och det ser domarna i bedömningen tas det fram till lupp. Absolut. Lite avvaktande här, tredje ronden. Turner har respekt för männa och slagen. Ja. Right. Och den här raka vänstern, den har matat in kraft i ansiktet på Turner. Ska vi se om de kan höja tempot lite grann nu här. Publiken försöker hjälpa dem. 2 minuter kvar av finalen K1 Scandinavia. Där sitter jag knä till. Bregi. Snabba slag från Turner. Bregi försöker få Gary och stanna upp så han får träff på honom. Det är inte Turner som är speciellt intresserad av. Nej, han måste ju röra sig snyggt. Lårspark där av Bregi. Han har bra balans, Turner. Ja, det har han. En och en halv minut kvar, knappt det av finalen. Ja, och ska Turner vinna det här så får han lägga på ett rejält kol nu i slutet. Då måste han avgöra mot en jättelik schweizare. Ja. Det är svårt för schweizaren är stark. Stark och har väldigt tunga knä. Och rör sig rätt bra bort från Turner när Turner kommer i kontrast. Ja. Det är Bregi som för matchen ytterligare ett knä. Och då kommer han in i hörnan. Då står han där och då puffar Bregi mot engelsmannen. Det är hårda slag som träffar. Då slår han tillbaka. Ja, det är snyggt jobbat av Turner. För han fick ändå ta emot flera hårda slag. Men så det var vad coachen gjorde till Turner. När Turner stod stilla och klappade Turners coach till honom på vaderna, liksom fick fart på honom igen. Ja, han måste röra sig Turner, annars han vill ute. Det såg vi här när han fastnade i ringhörnan. En underbar finess av Turner som fångar upp sparken. Att kunna göra det här i slutet av tredje ronden efter allt han har fått, det är riktigt bra. Dubbla engelske mästaren Gary Turner mot Björn Bregi. Som är Europamästare i tumbling. Knä som träffar Turner i ansiktet. Och då går Bregi in och slår höger mot huvudet. Men domaren går in och signalerar för att den tredje ronden är över. Och nu ska det bli intressant att se om vi har en mästare. Eller om vi måste ta till en skiljeround. Ja, det blir spännande att se. Det kan ju bli fler skiljeround. Ja, det kan det bli. Det kan det bli. Max 5 ronder, så säger reglerna. Ja, så är det. Det där har vi sett Turner under hela kvällen vara väldigt skicklig på. Han är vass alltså. Han är mycket skicklig på det där. Här ser vi hur han är illa ute i ringhörnan. Och där får han slaget på baden. Ja, det är lite fiffigt av coachen där. Sätt fart på det nu.
Och det gör han också. Han är nära att träffa. Och när du är så stor och så trött som Bredji var här och står de här svåra höga sparkarna, hur lätt att det kan bli uppfångad? Ja, absolut. Och det får man akta sig för. Där såg vi ett knä som träffade tungt också. Väldigt intressant matchutveckling här i K1-finalen Globen. Och nu har domarna lämnat in sina röster och ska båda kämparna ställa sig hos ringdomaren. Som för övrigt har gjort ett fantastiskt jobb den här kvällen. Enorm insats. Han har varit perfekt. Ja, jag tycker han har varit väldigt kompetent. Gått in och brutit när det har krävts. Låtit det fortsätta när det har krävts. Och låtit matchläkare bedöma vissa situationer. Nu nu. Har vi Håkan Jansson? Har jag hört. Och Matte Söderström. Har mycket att bära. Ska K1-bucklan in. Prischecken ska in. Då har vi ett domslut och en vinnare i 2005 års. Vi har en vinnare. K1 Scandinavia Elimination Tournament. Unanimous decision. Enigt domslut. And the winner. 3-0. Björn. Här har vi en glad kille. Nu sprakar han loss här inne, fullt med konfetti, rök, bomber, you name it. Han har vunnit en K1 Grand Prix. Och han är glad. Det här är stort. Det är en överlycklig Björn Brege tar emot prischecken. Den största K1-framgången för schweizare Björn Brege. Absolut. Ett viktigt steg i hans karriär. Han är alltså klar för nästa kvalomgång för att så småningom kanske ta sig till Tokyo. Ja, det är hans stora mål. Michael McDonald, Pavel Meyer och Björn Bergi. Här är han. Vad var det som du blev mest imponerad av honom? Ja, Karl är ju stor. Han är ju fruktansvärt stor. Han, trots sin storlek, är han faktiskt ganska snabb. Och han kunde kombinera slagkraft med ganska bra knä, tycker jag. Sån kille är alltid svår att möta. Nu går ju K1 vidare i en semifinal elimination. Elimination, alltså ett kval på fyra olika ställen i Korea, i Frankrike, Japan och i USA. Vinnarna därifrån tar sig då vidare till nästa sista kvalomgång som består av sju olika kval. Och då, där man då möter redan klara motståndare. Just det, sådana som har kvalificerat sig tidigare. Och där finns en världsmästare i boxning, nämligen François Botha, som har satsat på K1. Ja, han har gjort det väldigt bra. Och så småningom så ska du få fram åtta stycken som ska göra upp i Tokyo. Sju stycken ska kvala in och göra en utmaning mot Remy Bonjasky. Jag hoppas att vi syns här igen. Alldeles strax intervju med K1-vinnaren i Stockholm Globen. Den första Håkan Jansson, presidenten, K1-arrangören, ska ge iväg prischecken till Björn Berg, Bredji. En välförtjänt summa på 10 000 euro. Då samlas alla deltagarna i Globens ring. Och dina intryck så här av galan? Ja, det är en helt fantastisk gala. Här har ni Paolo Roberto och George Scott. Två stycken killar som har fightats för att få proffsboxningsförbudet hävt. Det gick inte, där får de sällskap av Zoltan Sarossi. Och då är de tre stycken boxare som tvingades till en K1-match för att få göra upp i Sverige. Ja, det var en väldigt bra match de gjorde. Förvånansvärt bra. Ja, jag blir imponerad av dem. Det är två väldigt duktiga fighters. Framförallt Zoltan sparkar. Ja, han har lärt sig. Han sparkar hårt och snabbt. Kanske en karriär på gång för Zoltan Sarossi då i K1. Jag hoppas verkligen det. Det har varit mycket intressant att se. Han blöter fortfarande från pannan. En duktig skalle från George Scott som ställde till det. Matchen avbröt och gick till. Ja, vad synd. Domarkort på regnräkning. Det har varit väldigt roligt att se fem ronder.
Det är en märklig kväll. Det är Globen, det är K1-gala. Vi har haft 10 000 människor och så spelar man Sex Pistols i högtalarna. Ja, det är härlig stämning här. Och Breg kan vara nu på väg till ringhörnan där vi står. Han lotsas då genom ett hav av människor som gärna vill gratulera honom. Reger vill gärna hämta andan efter denna enorma kraftuttömmande upplevelse. Han ser faktiskt lite trött ut. Ja, han hade tre matcher. Det är ett annat upplägg jämfört med att titta på proffsboxning. Det här är tre intensiva, korta matcher under en kväll. Precis, det här är tufft. Man måste vara extremt vältränad för att klara av en K1-turnering. Och det visade han sig vara. Han vann de två första matcherna innan tiden hade gått ut. Finalen fick han kämpa intensivt mot en betydligt mindre motståndare i storlek, Gary Turner. Men trots det, Turner lyckades ändå använda sig av sina kvaliteter. Ja, det gjorde han. Men det märktes att han hade gått hårdare matcher innan och att han vägde mindre. Tror du att det var avgörande? Nej, jag tror att Bredji hade vunnit ändå på grund av sin storlek. Och väldigt hårda knän. Det suger ju muster nu vem som helst. Ja. Det kunde vi se under kvällen att när han landade sina jätteknän, då hade motståndarna svårt att gå tiden ut med honom. Ja, det går ju inte. 120 kilo som kommer farandes. Det är mycket. Är det här en kille som har potential att ta sig hela vägen till Tokyo? Nej, det tror jag inte. Vad är det som fattas? Han är lite för... Han måste vara snabbare. Då ska vi höra om han själv tror att han har den här potentialen och tuffheten, snabbheten som krävs för att ta sig till Tokyo för att göra Remi Bonjasky sällskap. Tänk att vi har haft en dubbel K1-mästare på besök i Globen Sverige. Det är stort, det är väldigt stort. Det är det största som har hänt i kampsports Sverige någonsin skulle jag vilja påstå. I Globen har vi fått en mästare som har kommit en lång väg från Schweiz för att till slut landa både prissumma och bältet som man kan vara rätt nöjd över. Could you show us the belt, Björn, so we could have a close look at it. You finally got it. You had to fight hard to get it. Jesus. Yeah, I've got so much injuries. I had to fight 4 weeks ago and I switched my ankle. So after the first kick and the first match, it went immediately back and I couldn't almost stand on my foot. But yeah, in the ring you've got so much adrenaline so that you don't feel the pain. But yeah, after the second fight and the pain will always come bigger and bigger, and now I almost can't stay. But you know, if you win, the pain is half so much like what, if you lose. What do you say? No pain, no gain. That's it. I worked pretty hard for this there fight to get the title, and I fucking deserve it. That's why I'm living for. That's my job. Yeah. How much does it mean to you to have this title? You know. Yeah, everything. It's a big goal, I think, from every fighter to fight in a K1. And, well, of course, it wasn't the top fighter from the K1 tonight, but there was a few pretty hard fighters. I almost know everyone, and it's easy to say forward, you know, they're not so good fighters, but you have to fight them first, and then you can talk. And Gary Turner did a marvelous job against you. Yeah, he tried to disturb... my tactique and just to work, it's not hard, but yeah, it's his way to fight, and I knew it. But in the first round, he let me say, I didn't find a good way to fight him. But in the second round, I find a tactic to disturb him a little bit, because you know, this guy never went knockout, never before. So, Björn.
what do you think about your chances to reach the K1 final in Tokyo? Do you get the potential you see? This year? Well, you know, it's hard to say. Of course there is potential, but it's not only potential, it's also your body you have to work. And I think I will take first a few days off to recover, that I can make the first fight in Las Vegas. I think it will be in Las Vegas and win there the tournament too. Okay, you know that we have a Swedish European Song Contest tonight. We have Viva Las Vegas. It's something for you perhaps? Yeah, of course. Viva Las Vegas. I will be there. Okay, thanks for coming here. It was nice to see you in the ring. It's lovely to be here and it's a great country. Thank you. Anyhow. Vi hör själva att det är Björn Bredji, alltså vinnaren av K1-finalen här i Globen. Efter en lång, mödosam kväll. Och sammanfatta dina intryck, Johan. Ja, Bredji har ju vunnit det här välförtjänt, det får man ju säga. Och mycket på grund av hans kroppsstyrka. Blev Björn Bredji från Schweiz som till slut...